Jag ska prova glassen för ny. Oj. Jag får nog äta från den. Det här är minionglassen. Nu ska jag prova den. Lite men han smakar det. Mycket ljud. Är den blå? Ingen aning. Men du måste nog säga någonting. Du kan ju inte bara sitta och äta glass. Och sen... Och gillar smaken lite banan. Och du vet det här. Jag vet inte vad det smakar. Varför gör du detta? För att jag ska få glaset den där sommaren. Men du, nu får du lägga ifrån den där bara på nästa. För annars så smälter ju de andra glassarna. Här är en tutti frutti och någonting. Alltså jag har ingen aning om detta för smak. Vad tror du den smakar då? Apelsin och citron. Ja, kanske. Apelsin i alla fall. Den är ju orange. Det smakar typ bara sån här melon. Smakar det melon? Minionen får ju en femma. Eller menar en fyra, för den var väldigt god. Den får nog en femma istället. Femma? För är det den godaste glassen du äter nästan? Ja. Eller vad går skalan till? Går den till 10 eller är 5 det bästa som går få? Denna får nog en 10 faktiskt. Ja, då var inte minionglassen så god då. Nej. Lite sådär. Pappa, den tycker jag var godast. Ja, vad bra. Vad ska du prova för något nu? Presentera melonglassen! Vad tror du det är för melon? Grön och röd. Vad tror du, vad heter melonsorten? Tror att det smakar provolin. Hjälp mig pappa. Nej, du får öppna den själv. Jag kan inte. Pappa, det går inte. Jag vet inte. Nu! Och här är det bara rött och grönt. Det ser ut som en vattenmelon. Och här är små döda kokosnöt eller frön. Ja. Det är choklad, hallon och någon slags grön. Så är det en isglass som ser ut så här. Ja, jag tar fortfarande den här vattenmelon, men du kan ju smaka den. Det röda får nog en etta tror jag. För att den var väldigt röd. Och lite fläsk och sånt. Fläsk? Men det var inte i den. Men... Ja, det är en konstig... Ja, den här får nog en tvåa. Okej. Okay. Det var alltså ingen baglatt. Den köper vi inte igen då. Nej. Ja, vad ska du prova nu? Minionen kan vi köpa igen. Minionen kan vi köpa igen. Ja, men...
inte just idag, för vi har ju redan köpt glass idag. Mm. Och här presenterar vi jordgubb och päronglad. Mm. Som är väldigt god. Har du smakat den innan eller? Ja, det har jag. Tror det. Jag trodde bara du tog nya glassar idag. Jag vet inte. Jag tror att jag smakade en glass. Oj. Jag får äta ifrån den här glassen. Mm. Väldigt god den. Också. Vad smakade den då? Bara... Den smakar typ bara hallon. Jag tycker inte om hallon så mycket. Nej. Så den får nog en... Den får nog en trea. En trea. Ja. Sen, och nu ska vi prova en... lakritsglass. Oj! Fast den är väldigt god, tror jag. Är du säker? Jag trodde inte du tyckte om lakrits. Pappa tycker om lakritsglass. Mm, jag tror att jag tycker gott om den. Och nu var lite smält. Bara jag något. Och så har den ett kladdigt näkar. Och nu ska jag smaka en lakritsglass. Mm. Oj. Två. Du ser inte ut att tycka den är så god. Etta. Etta. Mm. Fast det är ju bra att försöka. Mm, det är bra. Fast jag sa ju till dig i affären att du inte brukar gilla lakritsglass ju. Den får nog en trea. Mm, jag skulle tro att du ger den en etta egentligen, för du kunde ju knappt äta den. Mm, de två får en trea. Jaha. Och den får en sexa genom att det var hallon och sånt där. Eller vänta, hallon, inte var väl apelsin? Inte hallon, apelsin och lite vanilj. Mm. Och denna, och den får en tia. Och den får en sexa genom att den hade is och citron och isglass. Du sa att den smakade banan. Men menar is. Det är väl ingen isglass i minionglassen. Och denna får nog tyvärr en två. För den var en sådär god. Den var sådär god så den får en två. Ska du äta upp någon av glassarna eller? Och, ja. Den hade ju smält som faran. Så jag fick äta ur den och miljonglassen. Och denna. Och den får en femma. Eller menar, nej. En tvåa. Du ändrar betygen hela tiden. Den, det blir väldigt den, svårt. Och, för... den, och den är en tvåa. Och denna får tyvärr en fyra. Och denna får en ett. Så då för sommaren ska jag prova, ja, det är det jag provat. Och det är 1, 2, 3, 4, 5. Och pappa har provat. Jag har inte provat dem. Nej. Det är du som har provat dem. Jag vet, men nu ska jag äta denna miljonglassen. Ja, får du äta i förpackningen. Jag vet. Nu kan jag ta salmiaklassen då, lakritsen. För den vill du inte ha ändå. Den är lite smält och lite. Den också. Hade den också smält lite? Mm. Jaha. Oj. Mm. Smält jättemycket. Nu rinner jag på hela dig. Det gör det på mig också snart. Det har nog inte varit en dum idé att vänta lite till med glassen. Nej, jag behöver papper. Det finns under dig. Här. Jag måste lägga glassen på papper.
Ja, vad ska du säga till tittarna nu då? Hej då. Hej då. Hej då, leverpastej. Puss och kram. Hej då. Hej då.